har det. Kunde mått bättre, men det är som man förtjänar. Du ska få en medalj också. Tack. Ja, jo, men det är ungefär som det ska vara efter ett lopp. Du, berätta, ta oss igenom loppet. Hur har tankarna gått och hur har taktiken förändrats under vägen? Alltså, ambitionen var att springa på bra och bestämt hänger på David Nilsson där. Och hade vi halvväg 66,5. Något snabbare än vad jag tänkt mig. Men kändes ändå ganska bra. Så ramlade jag efter 21. Killen bakom mig korsade vägen och så. Men jag blev ensam och tappade tempo. Klarade inte hitta det här höga tempot igen. Det påverkar en så pass mycket alltså, när man faller i det läget? Nej, det är inte säkert att det är det som påverkar. Det. Jag har nog tappat ändå, tror jag. Oh. Är du besviken? Ja. Jag hoppas på mer. Det var ju ett rasande högt tempo idag. Det ser man ju inte minst på vinnartiden som satte nytt rekord här. Hade det varit möjligt, tror du? Alltså, det var ju bra killar, det visste jag i förväg. Ja, med tanke på att vi passerade så pass fort i första halvan. De såg picka ut många av dem. Så att jag trodde nog att de skulle springa fort. Att det skulle få det tufft. Tack så mycket. Tack.